Ja, alltså den här utställningen, det är ju lite plock lite här och därifrån, så att inget särskilt tema utan lite olika saker som jag återvänder till då och då. Någon Brasilien som sagt var, och sen något HSB-hus i Hagfors och något ålderdomshem på någon Dalslandsgräns, och sen är det Sibirien och fåglar då ifrån Naturhistoriska och en björkskog hemifrån. Så det är en salig blandning. Alltså jag utgår ju ofta från något visst motiv eller någonting jag har sett eller ett foto eller någonting ur någon broschyr eller vad som helst. Eller som här har jag ju en del ifrån Naturhistoriska museet och så. Och så planerar jag väl lite grann hur jag tänker mig att det ska kunna se ut. Men sen händer det ju saker och ting efter vägen och så. Så att det skulle vara tråkigt att veta precis hur det skulle bli. För detta är ju ändå, för min skull jag gör det först och främst. Så det är ju det här och överraskningen. Att man aldrig riktigt vet och sådär. Med akvarell är det ju också så att den har ju saker och ting den som... Så det blir nästan som ett samspel där att man får följa med lite grann. Ungefär som någon sorts tennismatch eller någonting sådär.